utav mina uppgifter på jobb, det är ju att öka försäljningen. Den dyraste notan jag har haft sedan jag kom till Dubai var nästan 6 miljoner svenska kronor. Det krävs väldigt lite för att vara värdinna. Man måste se bra ut, det är kravet. Jag tyckte bara det var så skönt. Gud, alltså, behöver göra så lite. Alltså, klubben där jag jobbar, alltså, de behandlar ju en som... Alltså, jag vill inte säga slav, men typ slav. Alltså, det är ganska påfrestande. När man gör det så pass mycket, liksom.